Hydroforce vattenpistoler. Den enda vattenpistolen där du fyller tanken och skapar vattentrycket i förväg. Fyll, ladda och skjut igen och igen. Får vi presentera Sidewinder och Sharkfire som är ännu större och med en vattentank som även passar till Sidewinder. Wethead, spelet med massor av spänning och vatten. Sätt på hatten, snurra rouletten och dra ut en pinne. Får du vatten över dig har du förlorat. Roligt spel för hela familjen.